Böj på knäna Mustafa, håll koll på huvudet. Bra, bra! Ta det lugnt, ta det lugnt. Ställ dig upp istället, ställ dig upp. Där ja, bra. Isolera benen. Ta tag i benet, ta tag i fotlåret. Ja, det är bättre där nu. Jättebra. Lugnt och metodiskt, hitta din rytm, hitta din vinkel, hitta wedgen nu. Ja. Nu har du benet, nu går du på rätt håll. Tryck ut ditt knä därifrån Mustafa. Nej, upp. På rätt håll. Och bihöft och ner med höft. Ditåt. Ja, precis. Hela vägen. Och så ta armen. Ta armen, ja. Precis. På andra hållet. Ja. Släpp. Får han inte. Så. Gå ner med höften. Där, ja. Händerna på insidan Mustafa. Tryck bort och räka. Jättebra, Tobbe. Och så in med knät. Räka och in med knät. Tungt och fint nu. Hitta vinkeln. In med armbågarna igen där mellan Mustafa. Där ja, och så gå på ryggen. Ta det lugnt. Håll kvar positionen. Ta mount istället. Haka ner. Alltid hakan in och så väck med handen. Släpp den Mustafa, släpp den. Händerna på höften och ut. Där ja, släpp den. Händerna på höften. Upp med huvudet. Där ja, fram med höften. Upp med huvudet därifrån Mustafa. Där ja. In med ett knä emellan. Ja, han är duktig där. Där ja, precis. Ta den där. Fortsätt. Titta upp. Titta uppåt Mustafa. Lägg dig över axeln, titta upp. Tajt med knäna. Snyggt. Vad är det, Tobbe? Ta det lugnt, andas.